20 nu, jag har en anmälan upp ner. Ja just det, och det kommer ner till A5-planen sen från Ackis och söderut. Jajamän, det stämmer. Testing. Hör du mig? Hör på det. Jag hör alldeles utmärkt. Jag ska bara sänka min volym ute. Sådär. Jag hör dig jättelågt. Ja, men så höj din volym då. Där ja, nu hör du mig bättre. Det här är bra. Subradio, Filip David, tack för väntplats 21. Inruttorkar idag. Ja, har inga wipers tyvärr. Uppsala-tornet, Sigrid Erik, Filip David. Det är Filip David Uppsala. P28, 2 personer, marken Sumbro, ökar klarering i varvet. Filip David, klarvarvet Sumbro, 1000 fot eller där under och transponder 6702. Klarvarvet Sumbro, 1000 fot med transponder 6702, Filip David. Filip David, jag har marken Uppsala 160 grader 8 knop, QNLG 1014 och anmäld i luften. Helge på 1014 och vi ropar i luften, Filip David. Bra. Good catch. På vänster här va? Nej, höger ska. Kul. Du drev mig Nej, jag blev snöre. för kameran eller någonting. Ja, men... You're on candid camera, Captain Love. Fan, nu har ju 2 ögon till på sig. Bara köra. Ja, just. Du valde rätt bana också, det är bra. Det är tur det. Aha. Jag tror det. Bana 21, då 21 på kompassgyrot, perfekt. Då kör vi på det. Lite vind från vänster. Oj. Brave flaps. Ja, jag vet. Lite vind. Ja. Och sa han att det blåste? 5 knop eller något? 6 knop? 6 knop. Det får man säga lite. Ingen roligt väder idag. Det är perfekt att flyga i. Ja. Om det är så soligt och 25 grader så här, då kan vi vara på playan istället. Det förstår jag. Nej, guld ju. Nu var det 2 veckor sedan senast så du får rätta mig. 2 veckor? Ja. Va? 24. Det är så länge sedan? Ja. Fan, det är skandal alltså. Kör landing lights pump. Carpeat. Tänker lite på gasen. Under vit båge. För första klaffen. Håller mig utanför rondellen. Din tystnad är inte bra. Jo, då, det är fantastiskt. Kör klaff 20. Det är ekotystnaden. Om jag håller tyst i 3 varv, då är det eko. Not gonna happen. Kontakt med banan. Det stämmer väl inte du? Jag kommer inte säga att du ska flyga eko om du inte vill. Härlig sydvind här känner jag. Ja. Det är bra, då svänger in lite tidigt, ja. Bra. Kommer vinden hjälpa dig, så du bara rullar ut lite grann här nu. Ja. Du kommer liksom bli intryck på Ja, finalen. jag känner. Ja, rulla ut lite mer. Så att, alltså linear vi upp med ett dike. Du ser det blir lite nu, det svänger lite mycket liksom. Hur är det med doja här då? Ja, ingen doja nu. Det är lågt gas på drag och då behövs inte någon doja. Men om du tänkte på grund av sidvinden menar du? Ja. Ja, det tar vi. När du drar tomgång då kan du börja möta med lite doja. Och sen så skevar du om du behöver. Eller du kommer behöva, men så mycket som du behöver. Och då är det åt höger. Men skeva in i vinden då. Vinden är från vänster, kommer behöva skeva åt vänster. Men det är höger doja, ja. Kan smyga av till tomgång nu.
Ja, sådär ja. Lite doja och lite skeva. Ja, så här, perfekt. Lite mer doja, lite mer doja. Och ha vänsterfedning. Ja, där. Bra. Jättefint. Och så carbit. Och ha koll på grejerna. Jajamän. Då åker vi. Bene. Ska vi prova en bedömningslandning eller? Med den härliga vinden? Ja, jag kan visa den först då. Absolut. Ja. Jag tar den nu på en gång. Gör det. Jag får Ja, ja, den där först var det. Ja, då ska vi upp på 1000 fot då. Jag ställer upp lite tidigt då för att få lite bättre stig. Jajamän. Sådär ja. Se om vi kan ta 1000 fot eller om månen stoppar oss, men det blir bara lite mer av en utmaning. Men då är det ju airspeed det första vi gör. Och nummer 2 det är best field, då väljer vi bana 21 bara. Och då svänger vi mot 21 då. Direkt så vi ser hur läget ligger. Ja. Och sen så har jag tid, då ska jag se om jag kan få med mina items på, eller på checklistan. Och vad man kan göra då, man kan ju bara, men jag skiftar tanken så flyger man lite grann. Nej, jag slår på fuel pump och så flyger man lite grann. Är du med? Alltid hålla av oss. Ja, man får aldrig glömma bort att flyga. För slutar du göra det, då spelar det ingen roll hur mycket checklistor du kan i huvudet. För då är det Då slår är du det ihjäl. sikt då. Ja, och i värsta fall så torskar du farten så att du slår ihjäl dig. Precis. Men här är vi. Jag slår på fuel pump, landing light, carbit och slår till tomgång. Det är absolut första jag gör, att jag håller lite i nosen bara. Kolla farten. Ja, där är den på 75 knop. Så trimmar jag upp nosen av trimmandel. Det där någonstans. 70-ish knop, skitbra. Då svänger jag in direkt. Toppar vingen bara så att jag kan se banan. Och så ser jag direkt här att ja, det här ser ganska bra ut. Men jag kan svänga in på bas på omedelbart. Filip David sjunker som en sten. Sådär. Fart är okej. Jätteviktigt att inte sitta och dra i ratten när man svänger. Det är ju lätt att man gör det, men det är man som invant att sitta och rycka. Och när man är på basen kan man avgöra om man borde svänga in på en gång eller om man borde förlänga basen så man kan bli av med lite mer höjd. Eller om man borde liksom gå snett in på finalen som jag gör nu för man ser att man är lite lågt. Och här bedömer du om du har... Om jag vill ha klaff eller inte. Klaff, Ja. Ja, men jag kan bara ta lite klaff. Jag vet att jag kommer nå fram. Ja. Jag ser att jag kommer nå fram med marginal. Då kan jag börja göra det. Så håller jag bara 70 knop. Det ser ut som vi kommer slå i backen. Men så kommer markeffekten typ nu. Yes, 15 meters höjd. Och då flyter man precis in. Lite högerdoja, skeva lite vänster, upp i nosen. Jag vill bara hålla. Och jag ser, jag drar fortfarande. Vi åker fortfarande på bakhjulen och där någonstans. Tar vi in arbit. Räkna landningen ska man inte glömma bort. Ja, massa tid över till full gas. Vänster lite högerdoja. Och så vart efter farten ökar kan man släppa efter i ratten. Och sen så flyger vi oss av oss själva. Och då drar jag nästan ingenting. Nej, jag hade redan klaff 10. Så, och när man har gjort en bedömningsland då är ju nosen så här. Om man inte gör något åt sig själv. Då måste man hålla emot, va? Eller hur? Om man håller emot och trycka, ja, så måste man trimma. Exakt. Jag tar det till 1000 fot här så ska du få ta över. Så där någonstans. Jag slår på fuel pump, landing light, carbit. Så kan du smyga av till tomgång då. Tack så mycket. Yes, det är bara att dra av. Så är det bara att hålla nosen nu då. Så där. Och typ nosen här någonstans. Så är det bara att trimma upp nosen då. Där ja. Bara veva på några varv. Så där. Någonting kanske? Ja, men det ser bra ut. Var har vi fältet då? Fältet har jag där borta. Ja, bra. Ska upp till 75. Och så rakt ut här någonstans. Ja. Perfekt landning. In med klaffen, full gas.